Jag heter Freja och jag är kärleksgudinnan. Jag är väldigt snygg och alla är jättebra med. Jag bor i huset Folkvägen. Jag färdas i en vagn med två jättestora katter. Jag har ett magiskt skinn som de andra asgudarna brukar låna för att förvandla sig till djur. Speciellt fåglar. Och mitt namn är Frej. Jag är bror till Freja. Jag är fruktbarheten och grödnas kung. Jag ser också till att man kan föda barn och att växterna växer. Min fru heter Gred och hon är en jättinna. Vi har två tjänare som heter Belina och Bygver. Vi bor i huset Alverheim. Min pappa heter Njord och min mamma heter Skade. Mitt färdmedel är en gris som heter Gyllengant. Jag har ett skepp som man kan vika ner i sin ficka. Jag heter Loke. Jag är en skumflur. Jag har jättesläktingar men är mest fosterbror till Odan. Jag ljuger i retas själ och ställer till problem. Jag är gift med Sigur, en väldigt trevlig kvinna, men har tre monsterbarn med jättinnan Angerboda. Finnsulven, Midgårdsormen och Hel. Jag är pappa till Sleipner som är världens snabbaste häst, men också Odens häst. Jag heter Njord och jag är bror till Frigg. Jag är havets gud, men jag står också över stormar, regn och eldsvådor. Jag har varit gift med Skade, men vi skilde oss för att jag ville bo vid havet och Skade ville bo i snötäckta berg. Jag bor i huset Noatun. Jag har två barn, Frej och Freja. Men jag har också barn med massa andra varelser.